Idag ska du vara varmt välkommen till vår nya serie som kommer att handla om en resa. Det är din och min och vår allas resa till livet. Det kan innebära så otroligt mycket för människa att bli levande och aktiv och fungerande. Så att man får ta det steg för steg. När vi går igenom de här stegen så kommer vi att behandla olika områden. Men jag kommer att göra det utifrån en biblisk grund. Det finns ju många olika metoder för att människor ska tillfriskna ur olika beroenden och där man kört fast i livet. Men jag tycker det är väldigt viktigt att vi får betona att vår Gud, vår Fader i himlen, genom Jesus Kristus och i den helige Andes kraft också är mycket starkt aktiv på att upprätta och hjälpa människor ur all slags nöd och all slags skam som vi kan köra fast i. Idag kommer programmet att handla om maktlöshet. Att förlora fästet och kontrollen över sitt eget liv. Och vad det innebär för oss människor. Att tvingas leva ett dubbelliv och på ytan försöka spela en roll av något man inte är. Och pröva vara stark. Medan man i grunden är väldigt svag och väldigt hjälplös människa. Och man kan också vara väldigt snärjd och fångad in i ett livsproblem. Som kan innebära mycket skam och mycket ångest och mycket skuld. Det kan handla om alkoholmissbruk. Det kan handla om droger. Det kan handla om sexmissbruk, pornografi. Och det kan handla om shopping, det kan handla om matmissbruk. Det finns många olika former av missbruk. Där vi människor utifrån alldeles legitima behov, alldeles legitimt liv kan komma att förälska oss och fastna i en så kallad patologisk kärleksrelation till en viss rus eller en viss kick i tillvaron. Och medan man upplever det där berusningen som ett medel eller en plats eller en viss händelse utgör, så får man ledigt en liten stund ifrån det dåliga måendet som man har i vardagen. Idag ska vi tala om vägen till livet, resan till livet. Och det första steget som jag vill beskriva, det är maktlöshet. Och vad det är för någonting. Maktlösheten beskrivs på många olika platser i vår bibel. Och jag ska starta i psalmen 51. Och där ska vi läsa några av erfarenheterna som kungen David beskriver. David, han fick besök av en gammal gudsman, en profet. Som kommer till honom och avslöjar hans äktenskapsbrott och hans speciella överträdelser med en kvinna som heter Batseba. Det var ju så att David blev passionerat förälskad i en ung kvinna. Och David gjorde allt för att vinna henne. Och bland annat så sände han hennes man till krigsfronten. Och där lät han den här mannen ställas längst fram på frontlinjen för att han absolut säkert skulle bli dödad i striden. Och det var en smart sak kanske för David. Men Gud såg det här. Och det går aldrig att lura Gud. Man kan lura många människor och göra saker i det skylta. Och gömma olika ting. Men Gud ser allting. Och Gud sände en man som heter profeten Natan hem till David. Och när David blev avslöjad så hände någonting väldigt speciellt med honom. Han skrev då psalmen 51. Och där säger han i vers 5 att jag känner mina överträdelser och min synd är alltid inför mig. Jag tror att David kände sig maktlös. Han var maktlös i sin förälskelse till denna vackra kvinnan. Han kände sig fångad av begäret efter henne. Och det har miljoner män och kvinnor
också känt igen sig. Att man kan bli så vanvettig, förälskad i någonting, så att man inte kan styra sig själv. Utan vi brukar kalla det att man tappar huvudet. Man tappar förståndet och allt omdöme, och så går man rätt in i fällan. I det här fallet handlade det om en kvinna och en kärlekshistoria som hade med sig många svåra sidor av, till och med att man orsakar en annans död. Men det är precis samma sak vad det än är som får oss på fall. Vi har hundratusentals människor som sitter fast i alkoholbegär, som mister allt. De mister hus och hem, arbete och vänner, och de mister allt för detta helvetiska begär efter mer alkohol. Det är så med stoff och droger, och det är så med många, många tvångsmässiga problem. Man är maktlös. Du kanske känner igen dig i maktlösheten. Vi har alla nå hörn i vår personlighet där vi är svaga och där vi blir frestade och där vi får hålla emot de här krafterna. David kände att han hade begått en allvarlig synd, och han var svag för romantik och för kärlek, och han satte sitt hopp till den här kvinnan. Och det är alltid farligt att sätta sitt hopp till människor eller till någonting i den här världen på det där extrema sättet. Det gäller att ha en balans i det man hoppas på. Det står i Bibeln att det är gott att i stillhet hoppas på Herren och hans underbara nåd. Och David skriver den här psalmen, och han ber Gud om hjälp. Du vill ha sanning i det innersta. Lär mig vishet i mitt hjärtas djup, skriver han. Och han skriver i vers 12. Skapa i mig, Gud, ett rent hjärta. Ge mig på nytt en frimodig ande. Förkasta mig inte från ditt ansikte. Ta inte din heliga ande ifrån mig. Och vara maktlös inför ett livsproblem innebär en väldig rädsla. Rädslan att gå miste om Guds nåd, att gå miste om den himmelska välsignelsen, att bli frälst, att förlora den heliga ande och Guds närvaro och Guds kärlek i livet, det är den mest fruktansvärda rädsla som existerar. Gud kan låta en människa få komma in i den här, vad ska jag säga, förkrosselsen. Att allt den egna styrkan blir liksom knust. Den blir smulat sönder. Och det här känner vi igen, många människor. När Jesus talar om salighet och vad det innebär att vara en salig och lycklig människa, då säger han så här, bland annat i Matteus 5 kapitlet. Och du vet, i världen så är det så att vi förknippar salighet med, och ja, det är rikdom och styrka och kunskap och att man har hög status i samhället. Men när Jesus talar om salighet så skriver han i saligprisningarna i Matteus 5 kapitel och vers 3 och framåt, så skriver han: saliga är de som är fattiga i anden. Vad betyder det att vara fattig i anden? Jo, det är att man har sett att jag klarar inte av mitt liv. Mitt problem är allt för stort. Min synd är alltid inför mig, skriver David. Att jag klarar inte, jag har inte makt över mitt eget liv. Man kan nå den här maktlösheten på många sätt. Det vanligaste är att man kör i botten. Att man kör i väggen. Att man bränner ut sig helt och inte orkar mer. Man kan känna sig maktlös inför sjukdom, inför cancer, maktlöshet i en familj, när kanske familjen går i stycken, när ens hustru finner en annan man, eller om det är en man som finner en annan kvinna. Och just den känslan av begränsning, att det här klarar inte jag, jag rår inte på det här problemet, det här fjället är för högt att bestiga. Jag är fattig. Jag kan inte köpa mig friheten.
Och Jesus säger att det är ett lyckligt tillfälle, för då kan Gud komma i kontakt med själen. Som terapeut så vet jag att det är väldigt svårt att hjälpa en människa som förtröstar på att de ska klara sin situation med egen kraft. Ibland så måste man komma till den punkten där man söker hjälp, där man behöver hjälp. Där man är ödmjuk i sitt hjärta och inser sin begränsning. Jesus säger vidare att saliga är de som sörjer. De ska bli tröstade. Och jag tror inte bara det är sorg över att en människa har avlidit och dött. Utan det kan vara en allmänlig sorg i livet över att ting är allt för svåra för att jag ska klara dem i egen kraft. Jesus säger att saliga är de ödmjuka. De som snabbt blir mjuka i hjärtat. De ska ärva jorden. De ska få ett liv som fungerar. Och sen till sist säger Jesus, saliga är de som hungrar och som törstar efter rättfärdighet. De ska bli mättade. Visst, du är en människa som önskar en förändring, att din maktlöshet ska få en lösning, att Gud ska komma in i ditt liv så att du inte behöver vara herre över dig själv, utan Gud kan få hjälpa dig. Då är allting möjligt. Så att kapitulera, det öppnar upp för någonting väldigt djupt i en människa. När du och jag ger upp, då kan vår inre människa börja längta efter någon annan typ av lösning än det vi har testat hittills. Då kan vårt värdesystem, själva grundvalen vi har stått på, allt det vi har trott på kan skaka i grunden. Allt det vi tänkte om livet kommer in i en ny fas. Och du kan liksom börja öppna upp för att det kan träda fram en ny livsmöjlighet. Ett hopp kan vakna och då blir det ett hopp till Gud och inte till människor. Ett hopp till livet, att någonting som är större än dig och mig kan komma in och bli till hjälp för oss. Men det innebär också ett slut på förnekelse och lögn. Livslögner är väldigt farliga för vem den innebär. Vem den har att göra med, så lögn skapar bara nya och större problem. I Hesekiel står det om människor som prövar lögnens väg. I Hesekiels kapitel 13 så står det där borta i vers 10. Så står det att det finns ledare bland Guds barn som säger att allting står väl till. Trots att inte allt står väl till, och när någon bygger upp en mur så stryker de den med vit kalk, med vit färg. Och Gud säger att det där håller inte. Muren ska falla. Slagregn och hagelstenar och stormen ska komma och bryta lös. Allt sammans kommer att falla. Och då kommer man se att det man målar på med vit färg, det var bara på ytan. Du och jag kan leva ett ganska svårt liv. Och vi kan gå i parader med våra plakater och säga, jag har rätt att leva så här. Men likväl vet vi någonstans inom oss att det här är galet. Det är fel. Det blir alldeles vanvettigt fel till sist. Och du kommer alltid att finna någon som säger, det är inte så farligt, drick lite mer. Det är inte så farligt, ta din spruta. Det är inte så farligt, du behöver pornografi. Det är inte så farligt, det är naturligt att leva ett ruttet liv. Det finns alltid de som vill stryka vit färg på ditt livsproblem. Så att du ska prova och gå vidare på den vägen. Men en dag så tar det slut. Då kommer du att bli totalt maktlös. Åtminstone när du blir äldre och åldern tar ut sin rätt.
då kommer du att se att du klarar inte av att leva utan Guds hjälp. Och det är egentligen det som är Guds del i ditt och mitt problem. Det är att hjälpa oss att se klart. Och han föder fram en längtan efter en förändring. En längtan efter en riktig mening med ditt liv. Så när du blir maktlös, då ska du vara väldigt tacksam att du har kommit till den punkten och äntligen avslöja hur svag en människa är. Att du behöver inte vara din egen Gud. Du behöver inte klara av alla problem själv. Utan Gud ger dig ett hopp. Och när du slutar förneka dina problem och säger som det är, Gud, det här kan inte jag klara själv. Jag behöver hjälp. Du kanske vänder dig till en terapeut, en psykolog eller en god vän eller en klok människa. Och det är väldigt viktigt att kunna göra det och få en plats där det finns utrymme för det djupt mänskliga. För det lidande och det problem vi bär på. Att man inte behöver ha det här alena. Det finns människor som skriver i tidningen dagligen att det var skönt att bubblan sprack. Det finns människor som har förskingrat pengar för sitt företag och så vidare och blivit avslöjat. Det är skönt att det blir slut på det här. Nu slipper jag leva i lögn. Nu slipper jag förneka hur jag hade det. Och då tar man straffen om man går in i terapi för att få hjälp. Men Gud ligger bak att du och jag får upp ögonen för det slags problem vi innerst inne har. Men det är vår del att lägga bort ursäkter och undanflykter och sluta att ljuga för oss själva. Det är mycket lättare att nå Gud när du ingen egen styrka har än att komma till Gud och berömma dig av att du är så väldigt religiös och stark i dig själv. Glöm aldrig hur svag du var en gång. Visst du nu har kommit ut av ditt livsproblem. Varje dag måste man ha ljuset på den här delen av sig själv. Att jag var blind men nu ser jag. Jag var död men jag fick liv. Jag var maktlös men Gud har blivit min hjälp och min styrka. Jag tror att det här är väldigt viktigt och väsentligt. Det finns en stor frihet att välja. Du får vara din egen herre och du får supa ihjäl dig om du vill. Och du får knarka ihjäl dig och du får flytta in på pornobutiken om du vill det. Men du kommer aldrig att bli fri förrän du inser att det här är större krafter än vad du och din själ orkar att besegra. Men Gud är starkare. Han är herrarnas herre och kungarnas kung. Och Jesus Kristus, han kan komma in till dig idag och hjälpa dig. Och han kan ge dig mening trots din maktlöshet. Och jag tycker det är viktigt att du får ett hopp till Gud. Ett hopp som inte sviktar. Hur reagerar vi egentligen på ett sånt här tal? Simon Petrus hade varit ut på fiske en hel natt. Och när han var ute och fiskade så fick de ingenting. Du kan läsa historien i Lukas 5, de första 11 verserna. Vi har fiskat hela natten och fått ingenting. Och så säger Jesus, släng ut näten på andra sidan båten. Och så går man ut med båten igen och så kastar man ut på djupet. Och på Jesu ord så fick man allt man behövde och mer därtill. Petrus var en expert på fiske. Han hade testat allt. Han visste allt om den där sjön. Ändå så vågade han att ta till sig Jesus orden mitt i sin situation. Och precis på det sättet, om du har fiskat hela natten, om du har prövat allt, men likväl sitter fast i det köre som du har levt i, så har Jesus en lösning. Om du vill lyssna till hans ord och du vill vara ödmjuk nog i ditt hjärta, så kommer han att tala om för dig
hur du ska leva för att ditt liv ska lyckas och att du ska få en bättre metod än att gå till sex eller shopping eller pornografi eller droger eller vad det nu är för något. Det finns mängder av missbruk som blir mer eller mindre farliga för oss människor. Jesus har det bästa alternativet. Vad vill du välja idag? Om du fortfarande tror att du är stark nog att hantera din situation, så får du ha det så. Det är ingen som kan döma dig förrän Gud ska döma alla på yttersta dagen. Men idag är också frälsningens dag. Idag kan du ta emot Jesus och uppleva en förändring i din maktlöshet. Och då kommer Jesus att ge dig en meningsfull metod att leva. Många kämpar med Gud. I Bibeln står det om Jakob som var tuff nog att till och med brottas med Guds ängel. Han var en tuff karl. Han var smart och han fixade och han ordnade med allt. Och han var så stark så han till och med grep tag i Guds ängel och prövade slåss med honom. Och de rullade runt på jorden. Och Jakob, han var så stark. Kanske du är så stark att du inte ger dig förrän du får ett slag på höften. Och som Jakob, han haltade resten av sitt liv efter den kampen. För han mötte sin överman. Om du och jag vågar bli maktlösa, då kommer Gud att öppna ditt hjärta och ge dig en kärlek som övervinner världen. Och allt det du förr har suttit fast i och haft som dina stora problem kommer du att få seger över. Men inte i egen kraft, utan endast samman med honom. Jag ber kort för dig. Himmelske Fader, nu tar vi emot den frälsesgåva som finns i Jesus Kristus. Att du kommer in i den maktlöshet och det liv som vi lever. Jag ber att din kraft och din ande ska ge seger just nu för mina vänner. Amen. I Jesu namn. Om du har varit med på den här bönen, så må Gud välsigna dig att få den makt som kommer från han allena.